Skådespelaren och sångaren Anders Ekborg, 63, har många strängar på sin lyra. Inte nog med att han är känd från julfilmen, Tomten är far till alla barnen, musikalerna, Kristina från Duvemåla och Chess, samt för sin julturné, En stilla jul, som han gjort i tolv år. Han var dessutom nyligen med i TV4 succén, Sveriges mästerkock VIP. Det var jättekul, jag har ju lagat mat hur länge som helst, i alla mina förhållanden och alltid till mina barn och sådär. Så det är min grej lite grann, säger han till Hänt. I sommar blir det även en sommarturné för Anders, som uppenbarligen har många bollar i luften. Dessutom vankas det bröllop. Han och fästmön Lisa Lind, 52, har varit förlovade i tio år. Nu är det äntligen dags. Det blir i sommar, i juli, i Malmö. Det är en god vän som har ett ställe som heter Glasklart. Det är ett eventställe som ligger precis vid hamnen. Man får ju göra så i Sverige, att man har ett ställe som man både kan vara inne och ute i. För vi ska ju vigas ute, men vi får väl se. Det blir stort, det blir jättestort, vi har bjudit 200 gäster, säger han. Det kommer alltså att dyka upp många vänner och kollegor på bröllopet. Där kommer det att bli stor fest och golfspel för de gäster som önskar. För de som orkar och vill blir det en hel långhelg, tre till fyra dagar. Vi har väldigt många bekanta och kompisar inom olika branscher. Hon jobbar inom restaurang och hotell och jag har ju mina branscher. Så det kommer ju några kollegor och mycket vänner och många golfkompisar. Vi spelar mycket golf. Det kommer väl vara ganska kändistätt. Helen Sjöholm kommer ju. Claes Malmberg, Per Andersson, Per Morberg och min bror Dan Ekborg och min syster Maud Ekborg och så där och så några till, säger Anders.